på webben. Men långt innan dess då, så, och det här är en bild från andra föreläsningar ut som professionell föreläsare pratar om ny teknik och samhällsförändringar. Så en av de viktigaste slutsatserna av de här tekniska förändringarna som har skett på sistone kopplat till oss människor, det är att vi är mer än jag. Alltså, vi har sånt individfokus idag. Vi glömmer alla andra människor runt omkring. Så jag tänkte påminna om att det är inte bara jag, vi är flera. Så idag är det jag och min bror Henrik då som producerar själva livesändningen här i rummet. Men eftersom jag står här och pratar nu så behövde vi hjälp. Så då fick vi hjälp av Daniel Erkstam från Sight Vision som står bredvid Henrik. Jag tycker ni ska titta där upp och se hur snyggt han står vid den här svindyra kameran. Och rättar som en gud och det går säkert ut jättebra. Och det som Daniel fotograferar där tillsammans med en lite billigare kamera för en 8-900 spänn och en mellandyr kamera för en 12-13 000 som står där borta och en 6-7 000 kronors kamera som står här som en sån här PTZ, pan, tilt and zoom. Så den kan man zooma in på er som sitter här. Så när ni ställer en fråga så zoomar man in er så ni kommer in i livesändningen. Och emellan när det blir lite tråkigt så här, då kan man sitta som producent med det här verktyget som vi använder oss som heter Vidblaster som är en mjukvara då. Vi har en jättestor bärbar dator som Henrik sitter där som man väljer kameror och lägger på skyltar och grejer med den här programvaran Vidblaster. Då kan man liksom zooma runt här och se när folk petar näsan och kolla lite Facebook och sover lite ibland. En sån här lärdom som jag ska återkomma till i sin separat grej, det är om någon ställer en fråga och ni sitter bredvid, då ska ni le. Och se glada ut och intresserade. För jag har sett hur många som helst som sitter bredvid sitter. Är han klar snart? Och det tänker man inte på här, men man sitter och tittar på det live, då blir det jätteroligt. Vidblast är utvecklat av en holländare som heter Mike Versteeg. Och jag har skrivit det här på engelska för att en annan person i Jalgren som jag kommer återkomma till senare, hon är nere i Bryssel nu och Belgien och pratar om den här frågan. Hon har bett om material på engelska så att jag tänkte texta den här sen på engelska så att hon får material och säljer in det här på EU-nivå vad man kan göra. Vi använder också Bambuser då som är en svensk livestreamingtjänst för att få ut det här på internet. Så att det som produceras där av Henrik just nu i Vidblaster-datorn åker ut på internet med hjälp av den här Bambuser. Och sen har vi teckentolkar som står i Örebro och vi har skrivtolkar eller professionella stenografer eller real-time subtitles som det heter på engelska från svensk medietext som sitter och textar här live. Och så här ungefär har lätt förenklat går det till att vi är nu här i Trollhättan om ni inte visste det. Henrik rattar ihop det där i Vidblaster-grejen och den åker via internet ner till, jag vet inte var de här serverna står, men Bambuser i alla fall, grundarna eller hela kärnan, de har kontor på andra ställen också, men de sitter ner i Malmö. Så vi låtsas att vi skickar videosignalen eller paketen dit så att säga. Och där har de, så att det är där man kan gå in och deras servrar då, hämta videoströmmen till alla spelare som folk sitter och tittar runt om i Sverige. Två som sitter och tittar, eller flera som sitter och tittar speciellt då, det är de i Örebro som sitter där, eller står rättare sagt teckenspråkstolkarna och tittar på det här så de vet vad de ska teckna till. Och två stycken som sitter i Stockholm då för att sköta textningen. Och sen kan de i sin tur skicka ut det där till andra. Det här är en bild som på Lina på Tolkcentralen i Örebro som togs i morse. Då. Men så där ser det ut där hon och hennes kollega, jag tror de är fyra stycken idag som jobbar under hela det här nätverksdagen. Hon har till höger där en stor skärm så att det hon ser här uppe, om jag går in här i bilden nu. Här uppe på en stor platt tv så ser hon sändningen. Och den är då placerad lite upp till höger så att hon ska teckna åt rätt håll och hålla blicken rätt så det ska stämma så att säga. Men hon tittar, hon har kameran rätt framför sig. Och det här är då hos Svensk Medietext uppe i Stockholm där Therese Turunen och Maria Westin sitter och snabbtextar. De är riktiga proffs, de jobbar åt SVT också. De har ett speciellt tangentbord som heter Weibord, bara det kostar 25 000. Men det finns tusentals skrivtolkar över hela Sverige som på vanliga tangentbord skriver som gudar. Och vilken åttaåring som helst skriver av fort och kan faktiskt skriva i samma takt. Så idag kan i princip med den här tekniken som nästan är helt färdig att släppa fri nu så kan en åttaåring sitta och live-texta vilken webbvideosändning som helst, vilket jag tycker är cool. Och så där ser det ut framför Therese i det här fallet och hon har precis samma dator som hon sitter och ser på sändningen och så skriver hon. Så jag ska återkomma lite mer och visa
hur det ser ut. Nu är då idén att vi ska titta på hur det ser ut för de som ser. Och det här har vi aldrig gjort förut i en livesändning. Så att jag stänger av ljudet här nu till att börja med, om jag inte har gjort det redan. För annars blir det sån här rundgång. Och det kommer nog bli rundgång. Alltså det är jättespännande. Men vi skickar ut vad vi ser, så de ser det vi ser som de ser. Det kommer bli en mystisk bildfenomen här. Som jag inte riktigt vet hur vi ska hantera. Och jag lider mest nu med teckenspråkstolkarna. Så jag hoppas inte de får någon slags hjärnsläpp där. När de ska teckentolka teckentolkningens teckentolkning. Men vi har ungefär 30 sekunder på oss, tror jag, innan det kommer i kapp. Så där har ni, ser ni, ja, vi hade inte ens 30 sekunder, men där står jag och pratar. Så om Henrik kan ju växla bild nu till en annan variant, för nu har vi den här kombinationen när jag står och pratar till en PowerPoint. Han kan ta in en publikbild och någon annan kamera. Ja, där är ni. Så ser det ut live för oss. Här då. Eller för live för dem där. Här är ju svettigt. Har ni märkt det? Sen har vi då hur det ser ut med textning på. Och vad de gör, det är att de tar ju in den här sändningen som jag sa. Och helt enkelt mixar in det med text längst ner. Sådär. Så det som ni ser ovanför den där svarta rutan, det är ju den vanliga sändningen som alla ser. Och så sitter de och skriver. Och så, nu ska jag utmana dem där uppe. Inte genom att prata fort, utan genom att säga: ni ska inte skriva det jag säger. Och så gjorde de det ändå. Ja. Sen har vi då, och det var Maria Westin och Therese Turunen då som är skrivtolka där idag. Eller jag vet inte vad det heter på svenska. Stenographers heter det på engelska. Där har vi Lina i bild. Så hon gör samma sak. Och vad den datorn gör där, det är att ta bilden, fotografera Lina och lägga på med... med teckentolk. Och sen så tänkte jag be Lina då och vinka till mig bara, för det förstår jag. Jag tror där. Ja, men vad läckert det funkade det också. Ja. Otroligt, vad skönt att det funkade. Hans von Axelsson då på Handisam, han gör ju verkligen, tjatar med eftertryck om det här att tillgänglighet är inte bara för de människor som är funktionshindrade eller handikappade, får man inte säga längre vad man nu vill kalla det, men de flesta som vet vad de är numera. Jag har fått en ögonskada, så jag är lite handikappad, förlåt, funktionshindrad själv. Det är ju nyttigt för oss allihopa. Jag grubblar lite på vad är det för värde här. Men ta en sån här sak som är textning till exempel. Om man textar en video, och live-textning kostar en femtedel av att göra en sån här vanlig svensk undertextning eller filmtextning som det heter. Då har man ju helt plötsligt någonting som Google kan leta i. Så då har man ju sökbart. Så man är intresserad av Site Vision till exempel och vill bevaka det även i livesändningar, om man har den livetextad, ja, men då får man ju med, så kan Google hitta det. Plus att nu börjar det komma verktyg också, öppna och lättillgängliga, som gör att om man har en text som är kopplad till en video, så kan man navigera i videofilmer med hjälp av texten. Man rullar i ett textfönster och så klickar man på ett ord och då börjar filmen spela upp där. Det är en fantastiskt extra fördel. Plus att vi ska titta på, eller bara kort nämna ett verktyg som vi använt tidigare som heter Subply. De har en helt otrolig grej, så att när vi testade den första gången, Maria kom ut till vårt kontor och satt och skrev, så men det blir fel, det kommer på engelska. Då hade han glömt slå av översättningen, så hon satt och skrev på svenska och det som kom upp på skärmen var på engelska. Liksom, hallå, vad håller på att hända? Men det är också en jättefördel att man kan jobba på flera språk. Teckenspråk då med teckenspråkstolkning, så att det är en annan, men jag ser ett enormt, apropå snygga livesändningar, nu glömde jag klippa in den bilden, men de teckenspråkstolkar som gestalt
tolkade Melodifestivalen var helt fantastiska. Jag vet inte om det var någon av er som såg dem. Men under svenska finalen i Melodifestivalen i år så hade de 3 stycken professionella gestaltande teckentolkar. Och se de artisterna, det var mer häftigt än att se Globen-föreställningen. Så det tillför en dimension, det här med teckentolkar.